Om man blir pressad, om man känner sig hotad, känner yttre tryck, om man är osäker eller vilsen, då är det lätt att man blir som en skrämd vinbärssnäcka. Att man så att säga drar ner antennerna och åker in i sitt skal. Att man bygger murar mot andra. Att man plötsligt börjar tala om vi och dem. Vilka som hör hemma här och vilka som inte ska finnas här. Det är precis det som lärjungarna gör i veckans text. De säger till Jesus, varför håller du på och predikar och talar till folk som inte hört ihop med oss? Det är förfärligt. Nej, men det är inte förfärligt, säger Jesus, det är härligt. Ner med alla murar. Se till att kroka arm med andra. Måla inte upp motbilder av varandra, utan förenas kring mig, förenas med mig. Eller rättare sagt, inse att du redan är förenad med i mig. Om du avvisar en annan människa, en syster eller broder, då är det mig du avvisar, säger Jesus. Så gör tvärtom.